Exakt. Anders, du trodde att regeringsbildningen skulle vara klar när du kom hem från semester, men tji fick du. Ja, nu verkar så. Jag har haft sen semester och varit borta i rätt många veckor. Jag vet att när jag åkte tänkte jag, ja, men det måste väl ändå ha löst sig när jag är tillbaka. Men det börjar hända saker nu. Ja, det börjar hända saker. Annars har det rätt mycket fortfarande när man känner igen sakerna. Man har ju funderat mycket på vad Annie Lööf och Jan Björklund, vad de tänker på. Och den här bubblan, först får ju vara tom eftersom det har funnits en del osäkerhet i det. Sen är det så att de har ju hela tiden, från dag ett, även före valet har de sagt att Ulf Kristersson är deras statsministerkandidat. Men i veckan har det ju hänt saker, för att nu börjar båda prata om att man kan släppa fram Stefan Löfven. Det vill säga kanske inte ingå i en regering med Stefan Löfven, men ändå inte vara emot honom, vilket då skulle kunna lösa en del knutar. Men man har ställt en vansinnig massa krav. Det började Annie Lööf med en intervju i DN till exempel. En diger lista på väldigt borgerlig politik. En del borgerliga förslag som var så borgerliga att inte ens Fredrik Reinfeldt la dem på sitt bord när han ändå var statsminister i 8 år. Och sen har vi även då Jan Björklund som även han har sina krav. De har inte varit lika detaljerade utåt, men han har en hel del krav. Vi kan lyssna på vad han sa här i Nyhetsmorgon bara för några dagar sedan. Vi behöver sänka skatterna på arbete och företagande. Vi behöver ha en helt ny bostadspolitik som lämnar den här gamla socialistiska plantänkandet bakom sig och en lång rad andra reformer. Och vi behöver stärka försvaret, vi behöver återställa LSS-reformen för funktionshindrade. Och allt det här är krav som vi kommer att ställa för att medverka till att Sverige får en regering. Men Björklund har ju samtidigt varit lite mjukare när det kommer till förhandlingsmöjligheter än vad Annie Lööf har. Det låter mer som att han faktiskt ger sig in i en förhandling och Annie Lööf har varit mer rakt på, det här vill vi ha. Men för båda handlar det ju faktiskt om en förhandling. De vet att de inte kan få igenom allt det här. Men det visar också på från de här borgerliga partierna. För jag säger inte allianspartier, för mig så existerar inte alliansen just nu faktiskt. Så vi ser så de här båda borgerliga partierna, för att då stötta en Löfven-regering så krävs det rätt mycket borgerlig politik. Nästan ibland tycker jag, när man hör på retoriken, som att de tycker att Stefan Löfven ska sätta sig som statsminister i en borgerlig regering, men riktigt så långt kommer vi inte. Det har varit en massa reaktioner på det, även från Miljöpartiet som då förväntar sig både inflytande och de vill också rösta nej till varje regering där de inte själva får ingå. Så man kan väl säga att det är ganska hårda buden då på den politiska fronten. Vad tror du nästa steg blir då? Redan imorgon så får vi väl höra hur det går för Stefan Löfvens hans sonderingsmöjligheter, om han får förlängd tid till exempel, vilket väl inte alls är otroligt. Det känns ju ändå som att det börjar finnas öppningar nu för att man så småningom ska kunna få en regering som då ska ta vara på det här valet. Det börjar också bli eftersom det ska röstas om budgeten den 12 december. Ja, oavsett. Det kan man ju göra ändå då, men alltså det blir väldigt intressant att se vad som händer den här veckan. Så det känns som att man är tillbaka här nu i hetluften. Med besked.